Men kocken är strax efter åtta, lite sen igång då. Ja. Jobbar ju kväll och övertidvis så kan det inte komma iväg direkt vid utställningsklockan. Så går det iväg så fort jag kunde. Ja, så blir det ibland. Men vi är på plats på Pubstallyktan i Örebro. Pubstallyktan och Lillöra på lyktan är ju officiellt igång igen. Gajebus. Även om några få minuter senare med själva inspelningen så var vi ändå på plats i tid. Det stämmer. Så, men det är sånt som händer ibland. Ibland blir det övertid på jobbet och då är det tajt att hinna hit till klockan åtta. Så är det ju. Vi har väl planer på att lyckas lösa det som blir smidigare. Men det blir ju först när vi har lyckats få ordning på kastruller som kokar jul och grejer. Ja. Att vi kan skotra på. Ja, nej, precis. Då kommer det gå mycket snabbare att ta sig fram. Ja. Så det får väl kanske bli något experiment här på söndag eventuellt. När tillfället ges. Men det blir en pratare idag. Ja. En omväxling för nöje. Vi kör lite pilsner ikväll. Första frågan sen är det. Ja, varför inte? Lite lättare. Det är rätt så trevligt med pilsner. Som jag är rätt så varm om man stressade på en hel del. Och då är det ju ganska gott om det är lite med pilsner. Så är det ju ändå ganska behaglig temperatur ute. Trots hösten har krypit sig på. Ja, men det blir lätt att man värderar sig och klär sig varmt. Ja. Och då med högt tempo så får man upp ångan lite. Ja. Så det är gottigt som det bara kan vara ibland. Ja. Så blir det. Själv så tjuvstartade jag ju faktiskt med en Guinness i studion. Ja. Eftersom jag hann ju förbi där och dola lite. Okej. Okay. Har du fyllt på med Guinness där? Trevligt. Ja, så nu finns det lite kalla goa Guinness här, bland annat. Ja, kanelbulle och Guinness. Ja. Det blir en kopp. Vi har ju en flytande kanelbulle. Vi blandar direkt i glaset. Nej, men sen så har ju Delirium varit snälla nog att lansera sin julöl på storflaska i Systembolaget som den har i sortiment. Ja, det ska bli riktigt trevligt. Det är roligt att själva på storflaska tycker jag. Ja. Men det är skönt att kunna köpa på. Ja, precis. Och då kan man ju passa på att plocka ut. För de har ju tre olika etiketter på julölen. Ja, det brukar vara. Ja. Eller på nästan alla deras. Ja, på alla Delirium så har du ju en rosa elefant. Och på julölen så hittar du oftast ja, det är väl skridskor, skidor och kälke har fan att det ska vara. Ja, det var förra året. Nu ser du samma. Ja, vi får gå och botanisera lite på hyllan vid tillfället. Man måste kolla på olika ställen också. Nej, men det är alltid trevligt när det finns att man kan välja och braka lite. Då kan man ta dem bara för etiketterna skull. Ja. Det är samma innehåll allihopa, men så är det ju. Det är rätt så snyggt också. De har ju inte keramiska skor. Ja. Ser lite trevligt ut. Jag tänkte vi kanske skulle behöva sopa i oss några sådana där till ett annat projekt. Så kan vi behöva ha. Ja, nej, men de kan ju vara lite snygga i kommande grejer. Det finns planer. Planer, alltid planer, fullt med planer. Det
Vi får ju sickan att verka planlöst. Men det är också höstmörkret. Ja, det märks att folk har liksom anammat höstmörkret och tyr sig in i pubbens värme och gemytlighet. Ja, en härlig typisk onsdagsgrad. I höstens tecken. Ja. Man tycker att det är nästan lite grått, murigt, tråkigt, blöd ute. Så kommer man i intressant sålande pubmiljö. Och det där är ju någonting som är typiskt just pubben, tycker jag. Ja, kurrade till lite i magen när bordsgrannarna fick in sina bookmakers och man kände doften utav pepparoten och tänkte såhär, fan, så. Ja, just det. Det kommer det mer mat av för det. Ja, men vad roligt. Fast andra sidan så tog vi och käkade ut för det. Ja, men så är det. Ibland så får man ju unna sig god saker. Nu får man ju se vad vi hittar på den här onsdagen. Det blir alltid lite knepigt när man har jobbat kväll, ska komma hit, spela in och så blir det liksom inte tillfälle att äta middag. Nej, och sen är det inte alltid att det är hungern. Det är det. Jag sätter tillbaka klipparna. Och sen så ska vi göra någonting mer som midnatt. Ja. Tyst det är i husen, men kurr det är i magen. Kurr i magen. Kurr. Ja, det här kan vi hålla på med när vi släpper vår julskiva sen. Ja. Alternativ lucka 24. Vi dricker jul helt enkelt. Ja, vi får väl se vad årets kalender bjuder på till stora 24 luckan. Om det blir den sedvanliga buffén eller om vi hittar på något annat dumt. Det vet vi inte än. Det får vi se. Nej, det är ju snart första advent. Det är bara 2 veckor kvar. Så att, då ska ju första ljuset tändas. Sen kommer ju kalendern igång 1 december. Så att, så är det. Ja, lite annorlunda i år kan vi avslöja. Igen. Ja. Förra året var också lite annorlunda och roligt. Vi kan ja, den är ju så tråkig. Nej, den här tomatsoppan till nu känns som en flån. Ja, den försvann rätt snabbt. De var inte så mättande, men det hjälpte ju till att stilla hungern där och då. Jag skulle inte gjort det här direkt så skulle jag inte klara med att kunna ta mackorna så hemma i det här. Men kommer man att stressa helt, så går det igång. Så är det som, kommer igång med energi. Ja. För övrigt så ska jag nämna en annan sak som jag har. I och för sig inte lovat att vi kommer att göra, men om vi kommer att göra det så har jag lovat bort ett test i dryckestävlar, men det kommer också att gå som ett coronatest? Nej, det är min kära dotter som är bekymrad över det och tycker att det är viktigt att vi ska testa det. Jaha. Och då är det så att hon har ju läst om det här som heter Air Up. Okej. Det är alltså luftkapslar i en stålskruv. Och genom att du dricker samtidigt som du luktar så ska du gå på smaret. Ja, just det. Jag tror att jag har sett någonting om att det här är lite runt det här, att det ska vara så populärt och bra. Jag är inte lika säker, men alltså, om vi någon gång provar det, då får du vara med. För att det här är så dyrt att vi ska prova det.
Och ja, ja, vatten för alla drickare. Ja, men det är en sån intressant rolig grej. Det är roligt att engagera en tips från släktingar. Det dyker upp lite då. Ja, ja, för jag vet ju att det går ju att lura sinnena. Sitter du med ögonbindel och får lukta på äppelkoncentrat och sen tar du en tugga av en potatis, då kommer du tycka att det var en väldigt konstig äppelkonsistens, men du kommer fortfarande tro att det är äpplen som du sitter och tuggar på. Så kan du. Du har skickat signaler till hjärnan att nu kommer det äpplen. Men det är väl lite samma sak med syren, att man säger att mycket av det du ser du egentligen inte, utan okej, du ser det där, det är ungefär så. Och sen så skickar den tillbaka, liksom kopplar ihop. Ja, gamla minnesbilder och sånt som man bara slänger i ordning. Det är ungefär så här. Förmodligen så här borde det se ut. Ja. Det är därför till exempel som du inte ser din egen näsa om du tittar rakt fram. Ja. För hjärnan har valt att ta bort den informationen, för den är inte viktig. Det är samma sak som den där kan. Man säger att vissa vittnesmål och sånt kan bli annorlunda. För att hjärnan tänker, hur är det så? Hur såg du det där? Ja. Så var det nog. Och då minns du det som du såg och såg. Precis. Det var ju någon humorsketch med någon som skulle få vittna om någonting ett halvår senare, som gick och liksom drog där mentrat hela tiden. Det var en man, han hade blå jacka och så vidare. Sen när det väl är dags att vittna så var, men det var en blå man som gick här. Han blandat ihop allting. Gröna sockerplast på händerna. Och sen snowyoghurt. Snowyoghurt, den här lyxvara som gör sig så snyggt i fjällen på afterskin. Mm. Ja, pjäxdans får du inte glömma. Då ska pjäxorna vara kvar på. Det är innan afterskin. Ja, det var lite roligt. Kan man vara ute och pjäxa där i fjällen? Kan man vara. Det är aldrig fel. Men det är också en sån del som man ser. Sitter och tittar lite på. Ska man säga att ingen har moonboots på sig. Nej. Konstigt. Ja. Ja, jo, men så är det ju. Någon som sitter med en shotsbricka. Jag tar 20 blandade shots. Kan jag få en julkalender? 24 stycken olika shots vill jag ha. Berätta inte vad det är för något. Det ska vara en överraskning. Ja, det kan nog klassificeras som någon form av överservering ifall man... Ja, jo. Du har ju mässa nu. Ja... Ja, det slumpade. Provning, ja. Det blev en liten ginprovning. Råkade jag ju ramla in på av en slump. Jag såg att de hade annons ute som sa, kom och prova gin. Jaha, tänkte jag. Då får jag väl göra det. Så sagt och gjort. Nu gav jag mig iväg till Västerås. Och till Västerås gindestilleri, eller Västerås destilleri heter de nog bara. Än så länge så gör de bara gin. Jobbiga typ att bara slänga ut en sån här jobbig fråga bara i allmänhet på Facebook så blir man med gången och ja. Lassar och trött eller kallar och tog.
Ja, det är trist. Det är ett slitsamt jobb, men någon måste ju göra det. Och då passade vi på, eller jag passade på det. Ja, hälsade på lite bekanta och vi drack kolsvål. Precis, jag tänkte det. Jag tog ju en liten krogrunda när jag ändå var i stan och passade på lite olika ställen. Det hade varit rätt kul om vi hade sprungit på varandra ute på stan. Ja, vi var ju... Jag tänkte, vad gör du här? Men det var det här på lördagen. Ja. Och lördagen var ju vår utflyktsdag. Då var vi tittade på sådana gamla historiska grejer. Ja, jag var precis. Nu åkte iväg till... Det var vikingar från Sistrumsmuseet. Ja, en massa konstigt. Sånt där som ska göras. Jag tycker det är trevligt med museum och sånt där. Inte de som är... Jag tycker att det är fascinerande med människor. Det som är väldigt intressant att gå på museum och titta på människor. För du går på ett stridsvagnsmuseum så är det ju vissa människor som går till ett stridsvagnsmuseum. Ja, det är, jag kan tänka mig inte jättemånga så här vanliga barnfamiljer och pensionärer kanske. Barnfamiljer finns, det är ganska vanligt. De har en liten lekhörna där också. Ett gäng ungar som springer runt och tittar. De tycker nog inte det är jätteroligt, men det är lite roligt sådär. Det är någonting man har att testa liksom. Så ett gäng barnfamiljer. Sen har du ju möparna. Jag tänkte att huvudmålgruppen måste ju vara sådana som har gjort lumpen, gärna någon pansardivision. Det är möpar. Militärt överintresserade personer. Ja, men sådana också. Men jag tänkte, sådana som har gjort lumpen och åkt stridsvagn i flera månader. Kan gå och peka, titta, en sån där satt jag i svettades. Kolla på den där som gjordes i två exemplar. Ja. Man läser där. I så här med det här är prototypen. Ja, det var kanske inte en lysande modell. Ja, det var ju så att det var en kul modell, men det fick ingen beställning, så det var nästan. Ja. Ja, den kan ju vara lite för dyr att liksom i tillverkningskostnad och så vidare. Man tittar på. Men många av de här tidiga funktionsmodellerna var ju mer så här, jaha, den här dög inte i strid. Fan vad dålig den var. Det ser snygg ut på paradgatan när den rullar fram den. Det är några som är här. Man tittar och tänker. De här monsterstora grejerna som ser ut som att det är ett radhusområde som glider omkring när det kommer en del division. Det här inte vara i intressant att se. Sen så tittar man inte på intressant att se gamla transportbilar och sånt också. Det är intressant att se så här. Men hur skulle vi få plats? Hur skulle du få plats? I sex månader, vi kan sitta två. Ja. Kanske fyra om vi är 30. Det är inte plats på det där. Ja, de är inte gjorda för fullvuxna. Nej, det märks inte. Men att vi har det så bra som vi har det idag, så är ju folk betydligt större. Och det menar inte bara att folk är tjocka än vad det kan vara så ibland. Så det är ju också det att folk växer och blir längre. Och men jag förstår ju att det var ett gäng vid kriget, ett gäng tunga grabbar som stoppades in i en... Nu ska du iväg till fronten. Ja, men de har ju olika så här längdkrav på pansarvagnar, ubåtar, flygplan. Så är det så här, mellan de här måtten så får du plats. Ja. Är du för kort eller för lång, då får du inte vara med. Ubåt skulle jag ha bättre svårt. Ja, fy fan, klaustrofobin där. Har du varit nere i en ubåt? Ja, i sådana här turistubåtar som åker en kort tur. Jag har aldrig åkt ubåt, jag har bara varit med i
att det finns några museer som är ubåtar som verkligen går runt och tittar på och ner i ubåten och ligger i hamnen liksom. Ja. Nej, dels är man ju på tok för lång. Så att det är ju så här, man får ju bara... Ja, den riktiga stridsubåtar får man inte plats i. Det går ju. Det går ju mycket. Du fastnar ju i luckan på vägen in. Ostbåtstekniken. Ja, men jag har åkt en turistubåt som har massa fönster på sidorna som man kan titta ut. Ja, men lite så. Liksom, hyfsat bekväma säten och kunna sitta och titta ut och se, oj, vad massa skojsiga fiskar och grejer. Så det räknas ju inte som en riktig stridsubåt på så sätt. Ja, jag har svårt för att jag tycker det är olustigt. Nej, men alltså jag har ju dykt så här, så jag har ju dykt en hel del. Där får du en helt annan frihetskänsla. Du är ju inte instängd. Men där känner du bara att jag är ett med havet. Ja, Jag kan tänka mig att det är fantastiskt, men jag kan tänka mig att man vänjer sig. Oavsett om det är dykning eller om det skulle vara ubåt. Jag tycker det är samma sak. Det är inte min grej. Absolut skulle jag kanske kunna tänka mig att flyga någon sån här övernattningsflyg i framtiden. Jag kanske känner mig mer avslappnad. Men normala flyg är liksom inte gjorda för en vanlig människa i kroppens storlek, utan det är ju liksom för några korta, små människor som jag inte riktigt vet vart de... Jag såg ju häromdagen så lyckades de ju arrangera att världens längsta kvinna fick flyga för första gången i sitt liv. Det krävdes 6 sittplatser och så fick hon ligga raklång. Ja. Men jävla trist att behöva ligga på flyget. Det blir skitsvårt att äta och dricka. Och det måste ju vara en specialflyg. Jag vet ju att gamla skådisen och wrestlaren. Det var inte en liten kille. Hey. Och där gjorde de ju så att de drog ut ett säte. Så han satt ju på 2 säten. Men inget säte framför dem, så att säga. Ja, nej, men precis. Men det, han flög ju ofta för att han var ju en stor attraktion i Japan bland annat. Kördes dit. Lite sidoinformation och så kan det bli det sätter igång och spår. Och det är därför nästa del han kommer handla om tåg. Vart är vi på väg? Snart är ju nästa säsong av På spåret på gång. Ja, men det är roligt med att se så mycket folk. Några gånger har varit lite tom sådär. Men det känns lite... Den här hösten har varit lite som att man rullar tärning. När man ser många får vi... Kommer vi trängas? Nej, det var jättemycket ny skärva på ovanvåningen. Ja. Nej, men det är väl som sagt så här. Nu har ju folk hämtat sig efter sommarsviterna. Liksom. Ekonomin börjar komma tillbaka igen. Hur har de lyckats? Ja, men de har inget bottenlöst hål och skottar in pengar i. Jag förstår. Nej, exakt. De har betalat av alla semesterskulder och allting. Så tänker de att, ja, men vad fan, vi går på krogen. Men sen är det ju också det, det är ju happenings och grejer man måste passa på att göra och man vill ju tänka själv att man är after work-tiden nu också. Ja.
nu måste ju återverken komma igång ordentligt. Det blir alltid en liten paus. Och så är det någonstans runt oktober, november, där är det någon som bara, fan var ju inte det trevligt. Du fick tag i den igen, styr upp det fram till jul, sen spårar det igen. Ja, då, men då blir det ju julbord och hej och hå med allting sånt. Och sen kommer januari när alla har slut på pengar igen. Och sen så börjar det smyga igång med lite AVR igen där februari-mars. Ja. Och sen så tar det slut sen. Ja, det är lite iväg på olika semester. Ja, det är ju en massa semestertider som kommer att förstöra bara. Ja, ingen semester. Ledig, det kan du vara när du är död. Fan. Jag kommer inte till mig nu. Jag pratar med en bekant. Det är ett bekant som de körde jobb och sen vidare till nästa jobb. Ja. Är så här, du är lite för lycka till. Kör så länge du orkar. Men... Ja, men det är ju när man är ung så man orkar hålla på och så att säga, säsongsjobba. Ja, jag kände mig mer utifrån mig själv. Du är lite för ung. Du kommer att förstå sig. Ja, men du kör ju vintersäsongen i Åre och så kör du sommarsäsongen på Gotland till exempel. Bara kör på. Bara högtryck året runt. Det är säkert skitkul. Men det är säkert, men det är ju ingenting man skulle orka liksom, på våran ålder. Ja, men det är väl när det är varmt ute och vi sitter med piña coladas. Du menar när ådern i pannan börjar pulsera så här konstigt? Är det trycket du tänker på? Högt blodtryck? Ja. Man känner att nu är hjärnblödningen nära. Ja, det stod faktiskt mellan planen och var lite sugen också på en... Pilsner Urkeljunga? En, nej men en bibertan. Det var länge sedan. Ja. Men det får vi nästa gång kanske. Ja, nej, men nu är det väl en Urkel som är närmast. Ja, men vill du vara med och sitta och prata lite och ta er en bibertan nästa vecka så antingen så hojta och skit i oss på avsnittan är att ge mig en sån. Eller ja, så löser vi det. Vi har ju allt som oftast utrustning med oss, så att vi kan ju lätt koppla in en eller två till utan några större problem. Det kommer inte. Så att, det är bara att ni hojtar till så löser vi något. Så det är inga konstiga. Men för det här ska vi urkalla oss så tar vi en... En liten bump eller bump bump och så kör vi påfyllning. Och då tänkte jag att vi häller upp den där i glaset. Ja, jag häller upp i glaset. Alltid lite förvånade. Ni som har provat, varför kör ni här? Ja. Borde ni prova massa nytt? Det gör vi ju jämt. Ja, man kan inte bara prova nytt. Man måste ibland gå tillbaka till klassikerna. För är det bra så är det ju bra att dricka flera gånger. De klagarna som man smakar det här. Nej, alltså det är ju skillnad på pilsner och pilsner. Klagan är, jag tycker klagan är jättetrevlig, men ta inte den en urkel. Då kommer du inte. Jag gjorde mer en tjeckisk upphällning. Man fick nästan hälften. Så där som de gärna vill att urkelen ska serveras. Okej, 30-10 upphällning. 1 krona 50-50 om mjölk. Men då bara en liten skvätt om majoriteten skum i början. Ja. Ska jag skummet lägger sig ju efter ett tag. Du får ju fram
helt andra smaker där du liksom slår upp den så pass kraftigt så att kolsyran tar med sig det. Det är någonting som vi får hålla i en upphällningsguide. Många har tänkt att man ska ha så lite skum som möjligt och det är ju fel. Ja, då får du all kolsyra i magen och så blir du väldigt rapig. Så det är bättre att ölen får skumma av sig, då får du mer smak på ölen och du blir inte lika mycket kolsyra i magen som måste rapas upp. Så är det ju, och det tycker jag är väldigt trevligt att vi här på Plockstallektarna att de har tagit in Pilsner och Kellen, som var borta en kort stund där. Ja. För att den är ju fantastisk. Olycksfall i ämbetet, eller vad heter det när man kladdar till det och glömmer bort att beställa hem. Ja, eller om du bara så att okej, men vi provar något annat. Och sen så provar man det och så var det inte lika bra som det här. Nej. Och så är det ju ibland, man måste ju prova och se. Det kan ju vara nytt om det är någon pub som tar in en och så säljer väldigt bra på just det stället. Så kan det ju vara, absolut. Och de har ju tagit in ett litet Guinness-torn också. Ja, det är roligt att de har faktiskt både Guinness och Murphys stout. Ja. Jag tänkte att för två olika typer av stout på fat. Det är inte många pubbar som har det. Det här är intressant. Det skulle kunna köra någon vecka att vi kör Guinness mot Murphys. Kör en parallellprovning. Ja, se. Vilken är, vad tycker man? Se om de kan hälla upp det där i likadana glas och så kör man ett blindprov. Kan du plocka Murphyn? Ja, bara sätta en klisterlapp på en av dem. Eller någonting. Ja. Som de vet, men vi inte vet. Precis. Det vore intressant, men sen tänkte jag också... Det är bara att ta en spritpenna och dra ett streck på ena glaset för vad som helst. Ja, precis. Det vore intressant. Det finns ju många olika roliga grejer man kan hålla på med just när man är. Vi gör ju så ibland att vi säger, kan vi få en skärpa? Ta det i ett sånt glas bara för att se vad det är med där uppe. Ja, ja, men det är alltid lika kul att sätta varandra lite på pottkanten och sådär. Jaha, och vad är det här för någonting då? Ja, vi hade ju... Det var väl förra årets ölvisky när vi satt med över ett glas. Och vi ställde fram två stycken olika glas till honom. Fast med samma innehåll. Vilken av de här är godast? Ja, han är med jävligt lika i smaken. Så. Ja. Det kan man kanske vara. Men... den här smakar godast. Ja, vad bra. Då tycker du om att dricka den här ölen ur sånt plats. Det kan ju påverka. Det gör det ju, absolut. Alltså, vissa öl ska ju drickas ur särskild typ av glas. Och det är ju samma sak med vin också. Alltså, du dricker ju inte vin ur grogglas av en anledning. Det är liksom, tar du en Weissbier så får du den här klassiska höga blomvasen. För att det är så den ska serveras. Och tar du en belgare så blir det oftast en kupa eller en pokal. Ja, precis. Nästan en grav. Ja. Lite beroende på vilken typ av belgare vi pratar om. Alla, vad är de, 800 olika sorter har ju varsitt glas. Alla tänker ju, fan de här idioterna i grannbyn, de har ju ingen koll. Det är, sådana här glas ska det ju vara. Den mest fascinerande borde vi tjata på att de ska ta in för att det är så otroligt onödigt. Det är ju kvart. Ja, tyvärr så har ju kvart...
producerat riktiga glas också. Ja, men de är inte alls lika roliga. De är meningslösa. Ja. Kvack ska ju vara med ställ. Det är alltså kvacket med just det TV. Ja, lite mer Bernstens håll. Dubbel där någonstans. Jag har faktiskt inte exakt koll. Men det som är fascinerande är själva foten av den. Det är klotrum. Du kan inte ställa foten. Utan för att kunna ställa den någonstans, då måste du ställa den i en ställning. Och varför är det att man gjorde så första början för att den serverade på den puben där det är den närmaste puben, så tyckte den bartendern eller krogägaren världsutsvärd eller vad man ska kalla det, att folk dricker för lågt för att ställa upp och säga till och prata och festifiera det hela tiden. Så vi gör en säker hämtans till det här som de inte kan ställa ifrån sig. Då får de dricka upp, så får de prata, så beställer de ner, då kan de inte ställa ifrån. Så det är lite busigt av dem. Mer försäljning. Ja, men skål på dig. Skål. Som sagt, en klassiker ur källan. Ja, den är riktigt trevlig. En bra törstsläckare som passar året runt egentligen. Passar bra som solospelare, men är också en fantastisk lagspelare. Ja. Den här kan du ha till att du både fisk och kött eller vad som helst. Den diskriminerar inte. Nej, men den är ju så pass välbalanserad, så ska du ha det här till en grillad lax eller rimmad torskrygg, så fungerar det precis lika bra som om du tar det till en stöddig köttbit. Nej, men jag tänkte på en tornedå eller en atlikå eller något sånt. Det fungerar också jättebra. Ja, absolut. Men jag tänkte egentligen nu passar jag på Europa för att ni har lyssnat. Och ni har orkat sitta igenom ytterligare snudd på timmen långt fladder. Och hoppas att ni har gillat det fortsätter. Och gärna här. Ja, varför inte? Det är alltid lika trevligt här på Hudsvallyktan i Örebro. Så har ni vägarna förbi, titta in. Vi sitter här varje onsdag på 20.00 och framåt. Ja, det.